Ända sedan mänsklighetens begynnelse har vi tillsammans alltid drömt om att studsa. Och idag ska Viktor Beer göra det omöjliga. Han ska spendera 10 timmar på en studsmatta. Kommer Viktor Beer att överleva 10 timmar på en studsmatta? Eller kommer hans kropp att förfalla? Det här är ett vetenskapligt test som kommer att testa just det. Baserat på vetenskap. Viktor, varför väljer du att göra det här? Nej, känns sekunden du hoppar upp på studsmattan, ja. Då kommer jag klicka igång timern. Och då får du inte under inga omständigheter lämna studsmattan förrän den har räknat upp till 10 timmar. Efter 10 timmar så kommer vi ju ta hit en hälsoexpert för att se vilka konsekvenser det här har fått på dig och din kropp. Ja, exakt. Jag vill se. Alltså, jag är som Mr. Beast. Skulle du tycka att jag är som Mr. Beast? Nej, Viktor. Ska vi köra? Ja. 1, 2. Och där är klockan igång, Viktor. Hur långt har det gått? Det har gått 5 sekunder, Viktor. Viktor, vad är det bästa tricket du kan göra på studsmattan nu innan de här 10 timmarna har gått? Jag kan göra framåtvolt. Ja, nästan. Och så kan jag göra bakåtvolt. Hur lång tid tror du det har gått nu, Viktor? Kanske en halvtimme. En halvtimme? Ja, något sånt. Okej. Okay. Jag börjar bli lite trött i ryggen, känner jag nu. Jag ska hoppa på studsmattan i 10 timmar. Och man säger ju att studsmattan är träning. Så nu ska jag ställa in här på min Apple Watch att jag hoppar studsmattan som träning i 10 timmar. Det kommer inte att vara galet. Min batteri kommer dö. Ni får kanske åka och hämta Apple Watch-laddare. Vi måste gå och hämta grejer åt dig. Jag tror fan att jag måste hämta grejer till mig. Jag kan inte gå av här ju. Bara nu till exempel så tänker jag vill ha kaffe. Jag måste ha kaffe, annars kommer jag gå av. Viktor, det har gått 5 minuter. Ja, men jag vill ha kaffe, jag kommer inte orka det. Viktor har nu tvingat oss att hämta kaffe. Och jag vill ha en takeaway-kopp. Du får det koppen. Man vill ha takeaway-kopp. Jag vill ha så jag kan hålla och hoppa så här ju. Ja, jag hämtar väl jävla kaffe. Varför säger du? Nu ska jag se hur objektet reagerar när han nästan får det han vill ha. Han får en kaffe, en takeaway-kopp, men inget lock. Det har gått ungefär 25 minuter på studsandet. Har han brutit ner så mycket att det här kommer förstöra hela stan? Vad är det här? Det är kaffe, takeaway-kopp. Men lock! Jag har lock på! Vi försökte! Nej! Jag har en utmaning till dig, Viktor. Okej. Okay. Jag vill att du ska hoppa och röra taket. Jag gör det, okej, får jag göra det? Ja. Då är det han bulle! Och du hoppar och lyckas nudda taket, så kan du få en bulle. För bullen! Oh! 3, 2, 1! Ja! Nu är det bara 9 till. Men jag vill gå väl och köpa din jävla bulle nu då. Men tror inte att det är du som bestämmer det här. Det är experiment. Vill du ha någon speciell bulle? Jag har en kanelbulle. En god bulle vill jag. En god bulle? Jag vill inte ha någon jävla motbulle. En sån här lite påbulle. Hade han blivit arg om han fick en solbulle? Det här är ju inte riktig bulle för honom. Det står ju, det har ju bulle i ordet. Ska han få en kanelbulle? Ja, jag tror det. Jajamän. Han tror att han kan köra med oss nu ännu mer. Men vi måste visa att det är vi som styr det här experimentet. Det är jag som är Alfred Emil Beer Nobel. Han är bara en pjäs i mitt spel. Om den pjäsen faller, då har jag alltid en ny dam att plocka in i djuröra. Du är nästa spelpjäs. Okej, Viktor. Här har vi då din jävla bulle. Den hade bulle i ordet. Det är exakt det där jag inte ville ha. Otacksamma as, Viktor. Så är du nöjd nu? Viktor, du trodde att det skulle vara enkelt för dig att få den här. Du måste kämpa för den. Nästa fas. Ge den till mig. Alltså, är det jävla... Det som är jobbigt är bara grejen när jag ska hoppa efter ditt jävla metspö här som en jävla fisk. Det är ni vad ni gör. Ni mobbar mig just. Nej, Viktor, vi gör det här för forskningens skull. Så! Ja, fan, jag trodde det skulle vara mycket svårare. Vad skulle du visa? 2 timmar, motherfucker! Ja, jag vet. 2 timmar! Det var mer än 2 timmar. Det har gått 2 timmar och jag är hungrig. Jag kräver mat. Vad vill du ha för mat då, Victor? Soppa. Ingen solbulle, inte soppa, inget äckligt. Ingen soppa? Jag vill inte ha soppa. Men det... någonting gott bara så känns studsmattigt. Ska jag hoppa konstant tills ni kommer tillbaka? Då hoppas vi du inte ljuger. Jag hoppas att jag hoppar. Det finns inte kul där. Ja, han har toppat. Hej då, Victor. Hej hopp. Hej hopp. Hej hopp. Hej hopp.
så här, jag har hoppat nu i typ 2 timmar. Och jag känner helt plötsligt att jag börjar bli väldigt svettig. Och då tänker jag, varför blir jag svettig för? Och sen kommer jag på, jag har ju fan långkalsongen på mig. Varför? Jag kan ju fan inte ha långkalsongen på. Så nu ska jag ta av mig långkalsongerna. Och tur att det inte finns någon kameravinkel på den här bilden. Så ni inte ser vad som händer här. Ingen får veta vad som händer nu. Ja, nu har vi köpt mat, Viktor. Vi köpte det studsmattigaste vi kunde tänka oss, vilket är en pizza. Det ser ut som en studsmatta. Det är fan sant. Det är dags för lunch, Viktor. Det är ingen studsmatta, vi har pizza ju. Det ser ju för fan ut som en studsmatta. Nej, Viktor! Nej, Viktor. Nej, men Viktor, det är äckligt. 3 timmar! Det ska vi se, Viktor, genom att åka härifrån. Hej då! Hej då, Viktor. Va? Jag måste ha ett PlayStation. Okej, Jara, nu är vi ute på uppdrag. Jag börjar tro mer att det är Viktors hopptest. Han kan inte sitta på studsmattan nu. Leker han med oss? Nej. Ja, nu är vi på kontoret. När vi är här så kan man ju också få att höra lite med folket här, vad de tycker. Ja, de har några hypoteser. Vi vill bara höra vad ni tycker om vad Viktor gör idag. Han har väl hoppat bra. Hade ni velat hoppa studsmatta? Alltså, jag absolut hoppa studsmatta, men jag hade inte velat göra det i 10 timmar. Jag är inte galen. Alltså, jag blir kissnödig efter att hoppa i typ mindre än en minut. Men då blir man kissnödig av att hoppa studsmatta? Har du, hur länge har du hoppat studsmatta längst? 45 minuter kanske. Det är ingenting. Jag har inte hoppat i 2 timmar, tror jag. Konstant men hoppa studsmatta är ju hoppa studsmatta är ju att man är på studsmatta. Det betyder inte bara hoppa hela tiden. Vadå, så att flyga flygplan är att bara vara ett flygplan utan att ja, i luften. Ja. Tja, Felix, vad gör du? Jag flyger just nu flygplan. Ja, men hur kan du då prata i telefon? Nej, den har inte lyften. Ja, men då flyger du inte. Fy fan, alltså fy fan. Fy fan. Vad gör du? Jag hämtar PlayStation. Jag måste kunna ha lite underhållning av det. Vet du vad? Det här handlar inte om att jag ska kul. Det handlar om att det här är experimentets bästa. Berätta för mig hur. Jag kan inte berätta för en lekman som du. Okay. Du kan inte tänka så här brett. Du är som en mask. När jag tittar på en mask så tänker jag ju bara, oh shit, mask. Men den tänker ju inte på att jag är där. Vad gör du? Jag ser den. Vi ska ha det här också. Ja, men vad är det för något? Det är högtalare med senaste bluetooth-tekniken. Utanför heter bluetooth. Ja, det vet jag, för att jag är forskare. Det är himla absurd. Det måste vara himla. Åk då, Hara! Ja, men jag ska. Men jag vill. Hur lång tid har gått nu? Nu är det typ... Oj, Viktor ringer. FaceTime! Jävlar, jag måste se mitt bästa ut. En städare här. Vi har ju obviously tagit hit en städare. Eller en skådis eller statist eller vad som helst. Nej! Vem är det? Viktor, jag svär på heder och samvete och det heliga experimentet att jag inte har anlitat en städman. Viktor, jag dör för forskningen. Jag lever och jag dör för forskning. Ja, så ni har alltså inte... Ni har inte... Det var ju vi. Vad roligt innehåll det var. Jätteroligt innehåll. Någonting jämfört med det här innehållet. Då är vi tillbaka här och vi har tagit hit alla grejerna. Jajamän. Vi låste in honom. Vi får förlåta att testobjektet är fint. Vad fan har du gjort, Viktor? Du har använt den här stolen. Vänta, pinnen var här. Jag tog stolen och han hade den sån... Jag gjorde... Så att den välte pinnen. Men du har ju hoppat för lite, Viktor. Viktor, om du någonsin ska bli någonting av dig så måste du liksom put in the work. Men det är jättejobbigt efter taget, men. Du har ingen aning, jag har varit alldeles i. Tycker du att du har haft tråkigt eller vadå? Säger du att du har haft tråkigt? Jag har haft jättetråkigt. Ja, det är ingenting jämfört med det hur jag har haft det, Viktor. Jag har haft mycket tråkigare än dig och därför har jag skaffat någonting som ska göra den här dagen lite bättre och enklare för mig. Ett PlayStation 5. Ska du sitta och köra PlayStation? Oj, vänta, 5 timmar har gått. Grattis! För det får du PlayStation! Nej, det får du inte. Emil, du kanske undrar varför jag tog lyfta hit. Ja. Jag har kollat på... Ska du döda mig? Nej, inte. Okay. Jag har kollat på GoPro-materialet. Alltså, Viktor är skitenalt. 80% av tiden ligger han bara ner. Alltså... Okej, vi måste hitta på någonting som får han att hoppa. Ja. Vad fan, Viktor? Vad är det här? Du ligger ju bara ner.
ingenting i den här uppgiften. Bra. En minut hopp, Viktor. En minut hopp nu, Viktor. Varje gång vi träffar Viktor så måste han hoppa i en minut. Och varje gång han träffar oss, då får han hoppa en minut mindre. Nej! Två minuter! Tre minuter! Fyra minuter! Ja! Ja! You're in this storm and you're down on your knees and you're cold and you're weak and you feel like this is the end. 11 minuter blir det, Viktor. Det har nu gått 6 timmar och 17 minuter, Viktor. När klockan är 06.28, då har jag ätit lite mindre också. Det här kommer bli det bästa timelapset någonsin. Du vet att hoppa mer. Ja! Grattis, Viktor, du hoppas i 11 minuter. Ja! Vad fan är du? Till Lejonkungen. Jag spelar det senaste Lejonkungens spelet. Det är Battle Royale, man kan dö. Han mår inte bra där. Dog du? Nej, jag det här är secret level. Nej! 6,5 minuter som har gått nu. Det hoppas jag verkligen att det har gått 6,5 minuter. Nej. Jävla 7 minuter! 7 minuter? Timmar! Och Viktor, då är det dags för mig att komma upp på studsmattan också! Hur känns det? Det är kul. Åh jävlar! Jag orkar inte! Nu är det dags att äta middag. Det är dags för dig att få lite mat i din mage. Lite... Oh, vad är det där för någonting? Jag har inte ens tänkt på det där. Det är en högtalare. Har du aldrig sett en högtalare? Jag vill ändå att du ska känna att vi bryr oss verkligen om dig. Och vill att du ska ha en nice upplevelse på den här studsmattan. Så nu går vi då. Och så köper vi någon mat till dig. Hej då! Jävla as! Det är jobbigt nog det här! Hej, jag tar 2 9-pack nuggets mål. Vad säger du? 2 9-packs nuggets mål. Oh my god, det går ju inte. Tada! De var skitsura på mig. Det var faktiskt riktigt obehagligt stämning, ja. Det måste jag säga. Jag tycker jag börjar känna att det här är obehagligt. Det var så kul, men det där var för högt. Det var as det var med. Jävla as. Då har vi maten. Vi har vad fan har hänt med musiken, Victor? Vad fan? Du har ju förstört hela högtalaren, Victor. Vi kör schack. Vi gör en mat. Nu är det bara 2 timmar kvar av det här vetenskapliga testet som är baserat på vetenskap. Och det är äntligen dags för en hälsoexpert att komma hit och analysera Viktor Beer och hans hälsotillstånd. Hur mycket har hans kropp brutits ner? Kommer han överleva 2 timmar till? Eller är det helt enkelt redan för sent för honom? Allt detta och lite till kommer vi alldeles strax få reda på. Om bara en liten stund kommer ni få svaren på alla de frågor som studsar omkring era små, små huvuden. De svaren som det här testet som är baserat på vetenskap är ute efter. Den stora frågan som vi alla undrar. Har det här testet gett Viktor några livshotande konsekvenser? Nej. Men vad, han har ju hoppat studsmatta i 8,5 timme. Viktor, får jag fråga dig? Ja. Har du hoppat oavbrutet i 8,5 timme? Nej, alltså verkligen inte. Inte alls. Nej, då är det ju ingen fara. Du kanske kan säga någonting för programmet. Kanske bara wow, ett hopp till. Då kanske han dör. Mm. Wow, ett hopp till och du dör. Den där hälsoexperten kan seriöst dra åt helvete. Varför tog vi ens in samma hälsoexpert som förra gången? Han vet ju uppenbarligen inte vad han håller på med. Ja, nu fortsätter vi det här testet på riktigt. Testet som är baserat på vetenskap. Nej, men jag är förbannad. Varför? Jag har ägnat mitt liv åt forskning. Jag har sökt sanningen. Ja, okej. Okay, och så tar jag hit en hälsoexpert. Och så levererar han inte det jag vill ha. Jävlar! Ja då! Där är... Åh, jävlar! Oj! Jag såg det, Emil. Not good enough.
inte kvar! Jag är jättehissnödig! Jag går av. Börjar du känna att det här är en del av dig? Att du inte vill lämna? Verkligen inte. Jag vill verkligen lämna. Jag vill jättegärna lämna. Men det ska bli kul att hoppa på marken. Herregud, nu är vi inne på den sista timmen av det vetenskapliga testet som är baserat på vetenskap. Kommer Viktor Beer att överleva? Endast sann vetenskap kan besvara detta. Snart får vi äntligen veta vad som egentligen händer med en människa efter 10 timmar på en studsmatta. Detta kommer att bli helt sjukt. Men glöm såklart inte att prenumerera. Och gör det inte för min skull, utan gör det för vetenskapen. 4, 3, 2, 1. 10 timmar på studsmatta, Viktor! Okej, Viktor, nu är det faktiskt det som vi faktiskt testar här. Hur känns det att hoppa på marken efter man har hoppat studsmatta i 10 timmar? Okej, 1, 2. Åh, oh, gud! Det känns helt sjukt. Nu vet ni, hoppar man studsmatta i 10 timmar och sen går ner och hoppar på marken, då känns det helt skit. Det känns som marken åker upp mot mig. Jag känner mig alltså yr. Oh my god. Du ser också, du hoppar jättekonstigt, Victor. Hoppar du igång? Ja. Glöm inte att prenumerera och gilla klippet om ni vill att Victor ska göra något annat i 10 timmar.